Tjena Kalle. Tjena. Du är vår kapten. Stämmer. Härligt, är det kul med hockey? Ja, det är kul med hockey. Härligt, vilka är vi sponsrar av då? Hockey Hockey. Vinci. Vinci. Ja, Vinci är vi sponsrar av. Det är vi jätteglada för. Ut och kör nu. Ja, ska jag. Mycket jobb inför träningarna. Okej grabbar, det är obligatorisk fys. Vi har 15 anmälda idag, 3 dök upp. Starkt över att dyka upp. Vi kommer köra intervaller på cykel. Och kommer köra lite armar och mage sen efteråt. Så att börja värma upp, cykla, målfri tempo. Ludde är trött redan efter uppvärmningen, 30 sekunder. Kom igen Ludde. Vad gubbar? Jag är oskyldig. Kör Mårten. Tjena. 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 Tack så mycket. Tjena. Tjena. Läget. Bra. Kapten. Ja, det stämmer. Det är bra. Det är bra. Tjena Maxen. Jag är fokuserad. Jag glömde bil, fingret i bildörren på vägen hit, inte bra. Kör Elias. Allt är bra nu. Allt är redo, perfekt. Fortkörning. Härligt, härligt. Välkomna grabbar, sista träningen för säsongen. Innan jullov, julfika sen. Men det är en snabb fråga bara grabbar. Vad tycker du om Vinci Foundation? Härligt. Vi börjar med lite uppvärmning. Mårten, du tar uppvärmningen. I samlad trupp, inte för fort så alla hänger med. Kör igång.